av någon typ av kontroll. Afton och jag, vi går omkring och längtar. Oj, ja, mötande plan här, vad fan är detta? Bombare. Det går bra. Angrepp! Det är gott, vad trevligt. Han är ju rökt alltså. Ta ett trä, hopps. Han har många bossar. Okej, anfall klok nu. Inte... Full gas, klunk. Inte rakt bas. Släppte någonting. Nej. Jag går in på honom. Jag vågar inte gå på när jag ligger under. Jag går att ner upp ovanifrån. Jag ligger på 111s 7a nu. Där kommer någon dykare att tappa mig. Jag tänker attackera lite från sidan. Kommer in bakom tomten. Klunk ut. Afton in. Klunk ovanifrån. Seglar bakom klunk. Klunk ut. Ut. Jag är 5 kilometer bakom dig. Han stiger. Vänt på skott. Fäller på skott. Bra, bra. Mata. Det är mer höger, mer höger. Oj, han akrobatiserar då. Ja. Ja. Han stålar ut. Ja. Ja. Oj, jävlar. Ja, jag kliver av här. Koppe. Jag måste få skjuta lite på honom. Koppe, jag lägger mig över det. Koppe, jag har koll på dig. Du ser. Ja. Du ser. Han ligger västlig kurs nu för Pelle. Västlig kurs, koppar det. Jag ligger kvar på höjd där. Han ligger ordentligt varm. Han är under däck 270, svag höger. Jag tar skott där. Ser. Okej, han stiger. Tomten har läge. Du är fel, tomten. Yes. Okej. Okay. Jag ser det. Jag kommer ner. Ja, jag håller höjden på max. 3. Det var bra, bra, bra. Ja, nu ska han väl vara död. Okej. Petra 0. Petra 0. Det är fight bakom oss. Kontakt klockan 10 också. Jajamän. Det går flacken klockan 11 långt. Okej. Okay. Ja. 2:05. Okej, okay, vi tar mål. Vi tar riktigt mot flacken. Ta lite höjd, tomten, för bombsläpp. Ökar hastigheten en aning. Helmet, har du kontroll på 110? Har du för bombdelay i tomten? Är det 15 eller? Repetera. Har du för bombdelay i 15? Nej. Jag har ingen aning faktiskt. Jag tror det är 15. Okay. Eller så är det impact. Antingen eller. Ja, då väntar jag lite. Jag drar mig till höger igen. Jag har 10 sekunder. Jag har 15. Det låter Afton. Släpp bomben. Ja, jag ser fabriken gå in mot den. Ja. Gå in och släpp. Och så går ni 270. 270 efter släpp. Ja. Peter. Säg till att jag kan bryta in. Peter anfaller. Okej, du är där mitt med. Jag går inte för att se det. Det var nog 15 sekunder på det. Där, okej. Klunk flyter in. Ja, då kommer jag in samtidigt. Jag går på vänstersidan. Okej, koppla höll höger. Jag har 15 sekunder. Bra träff med koppen. Nice. Ja, ta stora hangarerna. Ta små. Ja.
Akta, ni får kontakter där, jag går in igen till. Bombs away, 270. Pass upp. Bomben lås. In och hjälp dem, helvete. Jag är på väg. Ja, gå 270, klunker. Ska vi se om man kan hjälpa dig. 270. Du som stiger, Petter. Nej. Hello, tack för det. Håll ner. 270. Ja, den stack iväg själv. Ja. Är du så skjuter den? Ja, jag är ju påskjuten så fan nu. Det är här. Ja. Oj, en motor stoppad. Ja, min skytt är död. Fan. Ja. Jag med lag. Jag går i. Jag har inga höjdroder. Eller fan. Uff. Ja. Bägge mina motorer är döda. Jag kommer att nödlanda här. Okej, okay. Jag har en som delar. Jag går och chattar på sig tillbaka. Skit! Ja. Jag stiger med lite över 300 här. Ja. F4, den har överrävskydd va? Eller är det G? Jag känner att det fick en ganska bra sortie. 21 soft target och 26 byggnader. Ja, det är ju bra. Men jag går in och bombar då. Ja, gör det. Är du till vänster om mig? Jajamän. Ja, det ser jag. Jag tar den stora byggnaden med skorstenen. Där borta släpper jag mina bomber. Ja, jag går in här nu. Det är så mycket luftband här. Vi måste nästan plocka lite luftband alltså. Men jag gör en runda på luftband och sen tar jag fabriksbyggnaden med skorstenen. Gör det. De skjuter på annat nu så jag går in nu. Amen. Jag tar den främre byggnaden. Bombs away. Extender österut. Låt västerut. Jag går in på luftvärnet en gång, sen sticker vi. Men du har släppt. Ja, jag har släppt redan. Bra. Jag går in på ett lite lättare luftvärn här, så skjuter nu. Fick det. Snyggt. Ett till här till vänster. Ett tungt fläck. Jag gör en hög fläck. På den västra sidan av målen finns det två luftvärn. Du anfaller vi då? Jajamän. Tar du höger och tar vänster? Oops. Det ligger på vänster sidan, men okej. Nu går flacken då. Ja, skitsamma, då tar jag höger. Eller går mitt på, så är vi höger om skorsten då. Jajamän. Jag då vingla lite så de inte träffar kapp. Oops, träff. Två släpp, gå höger. Sen, skit bak. Jag har träffat, men det är inte okej. Går du höger eller vänster? Jag går vänster. Skott ett annat. Åh jävlar, blev träffad. Jag sticker nog hem, tror jag. Just det, på fin radar. Ja. Går du ner och tar dem nu eller du väntar? Ja, jag går in. Kan gå. Allvarligt träffar, vet du det? Så planet håller ihop i alla fall. Ja, det gör det. Lite svajigt sådär, men det går bra.